Jag har alltid gillat Messi, varit väldigt förtjust i honom. Alltså, inte så att vi är samma spelare typ, men han är jävligt fin att kolla på liksom. Otroligt bra. Och sen på senare tid har jag fastnat lite för Busquets också. Ingen idol skulle jag inte säga, men jag gillar att kolla på honom. Han är underskattad. Exakt, så här. Men otroligt smart spelare liksom.